Nanometers nytt beteende. Här bakom masken döljs ett leende. Eller en nanometers nytt förhållningssätt. Kom, stå här ett andetag bort från mig. Står inte ut när tar det slut att se men inte röra. Jag vill ju bara vara nära. Att göra gott gör livet grått. Jag orkar inte höra. Håll ditt avstånd. Håll ut. Håll om. En nanometer bort från livet. Sätter mig på något fik någonstans för att prokrastinera arbetet på distans. Och jag sitter ett andetag bort från dig. Jag härdar ut för var minut som livet går på tomgång. Jag vill att allt ska vara vanligt. Månen tiden går att orka höra detta. Håll ditt avstånd. Hjälp lige mannen få sitt dagsförvärv och stanna ett andetag här med mig. Ett djur i flock får öronlock när tålamodet sviktar. Kan det enkla bli så orimligt? Hjälp mig stå ut, det är akut att se men inte röra. Jag vill ju bara vara nära. Att göra gott gör livet grått. Jag lovar på att säga heter Daniel och är producent i vad som skulle varit årets Holgerspex. Det blev ju tyvärr inte som vi önskade, men vi taggar redan inför nästa höst. Så håll er säkra, ta hand om varandra och så syns vi nästa år. Vi i Holgerspexet önskar er alla en riktigt god jul!